Så där, då ska jag lösa den här ekvationen, 4 sin x, cos x lika med 1. Den här den kan jag skriva om. Jag ser att den här går att skriva som 2 gånger 2 sin x, cos x är lika med 1. Och 2 sin x, cos x det kan jag skriva som sinus för dubbla vinkeln. Så jag får två stycken sin2x. Med ett, delar med två på båda sidor. Så får jag att sinus 2x är lika med en halv. Sedan tar jag arcsin på båda sidor. Så får jag 2x är lika med arcsin en halv. Och arcsin en halv, det borde vara 30 grader. Klockan är mycket så att jag slår det här ändå på räknedosan. 1 genom 2. 30 grader. Så jag får här då att två stycken x är lika med 30 grader plus en gånger 360 grader. Ett annat alternativ som jag får det är att jag får två stycken x är lika med 180 grader minus 30 som är 150 grader plus en gånger 360 grader. Sådär. Och sen så delar jag med 2 här då så får jag att x är lika med 15 grader. Plus 1 gånger 360 genom 2 som är 180 grader. Så där är den ena lösningen. Delar här med 2 så får jag x är lika med 75 grader. Plus 1 gånger 180 grader. Och sen kontrollerar jag att det står grader, att vi har den här lilla bollen här uppe för allt så att jag inte har missat någon.